Hej, jag heter Thomas och jobbar på Elio Energiteknik i Växjö. Jag har jobbat här i 3 år och som montör i 20 år. Jag måste säga att det är här på Elio som jag har fått utvecklats. Genom att jag har visat intresse och vilja så har Elio valt att satsa på mig. Genom att ge mig möjlighet att gå kurser och vissa utbildningar för att få en djupare kunskap i vad ventilation egentligen är. Här just nu så håller vi på och bygger om ventilationen i en skola. Då vi var här och gjorde OVK, en obligatorisk ventilationskontroll, så visade det sig att ett av klassrummen inte klarade dagens krav på luftväxling. Och då har fastighetsägaren bett oss att ta fram en fungerande lösning. Så hur gör man då? Jo, då går man till ventilationsrummet och så kontrollerar man ju ventilationsaggregatet. Till exempel det här som vi har här framför oss. Och då ser man ju hur stor kapacitet som det har. Hur mycket flöde som det klarar av att trycka ut. Och ser om det finns någon reservkapacitet som vi behöver för att fullfölja vårt uppdrag. Och då ser man ju på kanalens uppbyggnad här hur vi går på oss på den här kanalen och på den här kanalen här uppe. Och då följer man den hela vägen och ser hur mycket luft som den för med sig till olika lokaler. Och så letar man upp ett lämpligt ställe och kopplar på sig, så fortsätter man därifrån och drar in sen i det berörda rummet. På Lio så jobbar vi med väldigt mycket olika saker. Vi har service, underhåll, montage, renoveringar och allt möjligt. Och det är faktiskt riktigt roligt att jobba här. Jag ser fram emot många år här till. Och du som tittar på det här, vill jag bara fråga dig, är du min nya kollega?